Äntligen är ni här! Välkomna ska ni vara till sommarlov! Med mig, världens bästa papegoja, Pumba! Och med världens bästa programledare, Marcus Granset! Såg ni att var jag som... Ja, det var inte planen, men... Det kallas ju för buktaleri det där, när man liksom kan prata utan att röra på läpparna. Så att det ser ut som att dockan pratar liksom. Det är mäktigt alltså. Frida som är vår sommarlovskompis idag, hon kan det här. Hon kan buktala. Hur fräckt! Hej på er förresten. Hej sommarlov! På vardagarna så brukar jag titta på sommarlov när jag äter frukost. Men på helgerna då brukar jag titta på sommarlov innan jag går upp och äter frukost. Eller efter jag har ätit frukost. Och då brukar jag ligga i sängen när jag tittar på sommarlov. Hej då! Det låter härligt, Nea. Alltså underbart faktiskt. Pumba, vad är det dags för nu? Nu kör vi! Jaha, okej. Ja, ja. Kompisar och välkomna till Dyktalarskolan med Otto. Det är alltså jag som är Otto. Hon driver ni i min dyktalande nischa Frida. Nu ska jag visa hur hon kan prata. Utan att göra tonen. Sätt igång Frida. Hej, jag heter Frida och jag kommer från Uppsala och jag kan faktiskt prata utan Ottos hjälp. Idag tänkte vi lära er hur man buktalar, alltså prata utan att röra på munnen. Va? Menar du att det inte är jag som sköter showen? Men hörru, då tycker inte jag ner. Men Otto, jag som hade tänkt att du skulle prata om hur rolig du är. Och vilken fantastisk kompis du är. Och hur perfekt du är, men om du inte vill... Ja, jag är så perfekt. Jag är världens bästa kompis. När ser du din kompis? Jag vill bli din kompis! Alltså så otroligt bra jobbat, Frida och Otto! Alltså, välkomna till sommarlov hörni! Tack! Vad roligt att ni är här! Och ni börjar snacka om det här med kompisar. Är ni två bra kompisar eller? Vi är väldigt bra kompisar. Ja, hur märks det då? Jag vet inte, vi är bra! Håller du med om detta, Frida? Ja. Ja. Och ni har ju sån här kompisarmband här också. Ah, vad läckert alltså. Ja, då vet man ju att ni två är med i kompisklubben. Men är ni alltid sams och så, eller kan det uppstå konflikter? Liksom? Inte alltid du är sams, nej. När är ni inte sams då? När hon är dum. Ja, men Frida, varför är du dum mot Otto ibland? Jag ger honom inte så många bananer han vill. Nej, men det kan man inte heller göra alltid. Då kanske du skulle få ont i magen, Otto, eller hur? Jag har en fantastisk mage. Jag får inte ont i den. Men hörni, hur gör ni för att bli sams då? Man säger förlåt. Ja. Och gör en kram. Ja, det är bra. Gillar du att kramas? Jag älskar kram. Ja, ja. Alltså, hur länge har du hållit på att buktala, Frida? Ungefär 2 år. Vad var det som fick dig att bli så här intresserad av buktaleri då? Jag såg ett klipp från en talangjakt i USA. Och så tyckte jag det såg så coolt ut, för det var en liten tjej som gjorde det. Och då så ville jag också kunna det. Och så blir man så här grym på 2 år. Alltså. Du kanske kan lära mig och tittarna lite olika sådana här buktaleriknep idag, eller? Absolut. Yes. Jag har ju min docka här borta, Pumba kallar den. Så att, jag ser fram emot att lära mig lite knep. Men kompisar hörni, de tittar ju på film tillsammans ibland. Och filmerna som vi ska se idag, det är de här hörni. Titta. Först ut är det supertipset. Och sen blir det Arthur och Excalibur. Och så slutar vi med familjen Valentin. Mm, vad säger du om de där filmerna, Otto? De är jättebra. Ja, eller hur? Hörrni, gillar ni två så här bakverk och sånt? Ja, jag älskar bakverk. Ja, och lite tips kanske kan vara trevligt. Mm. Ja. Då ska ni få lite tips. Håll i er. Här har ni Ylva med supertipset. Här är de ju. Smaskens. Ja, fast jag ska ju inte äta utav dem. Undrar vad den magiska kryddan gör för någonting.
Vem ska smaka på de här då? Otto och Frida! Hej, hej! Kolla vad vi har fått hit! Smarrigt va? Frida, vill du smaka? Nej. Jag vet vad Ylva gör med sina bakverk. Jag vill ha! Ja, jättebra Otto. Då kan du få smaka här Otto. Kan du få hugga in lite. Oj, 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 oj! Du tog en bit där. Hur känns det? Känns allt bra? Ah, snaskens! Är det smaskens? Oj! Tror du att man kan äta diskborsten? Aj, aj, aj! Nej! Tror du att man kan äta sugrör? Otto, du är ju helt crazy banana, Otto! Banan? Vart är min banan? Är du dig själv nu? Ja, vart är din banan? Ah, vad skönt att kryddan inte satt i längre än så. Jag har ingen banan, kanske att Frida har? Nej, jag kommer ut. Jag ska prata om annat, Otto, så glömmer du bort det här med bananer. Frida, alltså, jag har ju också en sån här buktalardocka. För detta är ju en docka, eller hur? Visst är Otto också en docka? Ja, det är han. Alltså, hur ska man liksom tänka när man jobbar med en buktalardocka? Du börjar med att liksom spänna läppen mot övre tandraden. Spänna läppen mot övre tandraden? Är det... Så ser det ut så här. Så ser det ut så här, okej. Okay. Ja, så här. Mm. Och sen så försöker du hitta en röst som du kan ha. Och då så brukar den oftast vara ljusare än din egen röst. Och då kan du gå så ljust som möjligt fast inte sen så och går ner lite så att det inte så kan du ungefär så här. Okej, men visa hur hittar jag den här rösten? Okej, nu ska jag försöka. Är jag på rätt väg? Hallå! Jag kanske dör. Och sen så låter du tungan göra alla bokstäver bakom den här lilla väggen, eller vad man ska kalla det. Få se lite före då. Så här! Så här kan jag göra! Hur går det då? Och sen så finns det vissa bokstäver som är svårare att säga, och det är de man stänger munnen på. Mm. P, B och M. P, B och M? Ja. Fast vänta nu, har jag döpt den här till Pumba. Det är ju P, B och M i det ju. Då får du byta ut P till T, P till T, M till N och B till D. M till N? Ja. T-U-N-D-A då blir det Tunda. Och då måste du själv vara så övertygad som möjligt att du egentligen säger Pumba, för då kommer det av någon annan låta mer som att du säger Pumba. Okay, Tunda! Jag testar oövertygat först då. Tunda! Okej, och så övertygat. Tunda! Blev det någon skillnad? Lite skillnad. Man kanske får öva lite på det här. Okej! Men du, vad är det roligaste med att hålla på och buktala? Det är nog att eftersom att det är en själv som pratar egentligen så kan man se sig själv ur ett perspektiv som man inte gjort riktigt förut. Ja, som att man nästan ställer sig utanför sig själv på något sätt. Ja, wow! Vilken häftig... Liksom som att Otto har en egen personlighet som ändå kommer från dig. Liksom. Precis. Vem är Otto om man jämför med dig? Liksom? Han är en mer självupptagen, självgod... Stämmer detta Otto? Är du det? Nej. ni håller inte riktigt med varandra. Men du, när ska man öva då? När är det liksom bäst att öva tycker du? Jag brukar öva när jag är ensam hemma. För då kan man gå runt och låta hur konstigt som helst. Ah. Utan att någon blir störd. Just det. Och så kanske man kan ta ut svängarna ännu mer när ingen hör. Liksom. Okej, nu då Otto. Nu ska vi se på film. Vilken film? Har glömt bort. Vet du Otto, vad brukar komma vid den här tiden? Arthur Excalibur. Nu hörde jag inte riktigt på det örat. Vänta. Arthur och Excalibur. Vad sa du? Arthur och Excalibur. Du behöver inte skrika så mycket. Det är ganska jobbigt att du skriker. Nu kommer Arthur och Excalibur. Vad skönt att allting ordnade sig, eller hur? Eller vad säger ni? Yes, box. Ja, yes, box. Det var väldigt härligt. Nu måste ni följa med här. Alltså. Jag vill visa er en sak här. Det här förstår ni. Här har vi det. Det är otroligt läckert. Alltså. Mini-sommarlov. Det är liksom som hela sommarlovsplatsen fast i miniatyr. Mäktigt, eller hur? Mm. Och den här kullen här, den kommer få ett skuggsläms... utbrott. Liksom vulkanskuggslämsutbrott. Så här. Och förhoppningsvis blir det enda utbrottet i sommar. Eller hur? Att inte den stora kullen får ett utbrott.
Skulle du kunna hjälpa mig att jobba lite med, liksom, fixa till lite? Absolut. Ja. Otto, vad ska du göra? Ska du... Jag ska sova. Ta den här. Ja, det kan ju vara skönt att vila ibland, eller hur? Ja, vad härligt, vad härligt. Här finns så lite färg och såna här klossar. Du vet, såna som vi har här. Där, såna där. Liksom. Så det kan du göra. Och jag ska faktiskt pyssla en stege, tänker jag. En liten, liten stege ner till underjorden. Brukar du pyssla? Ja, ganska ofta. Vad brukar du göra då? Jag brukar måla en hel del. Okej, okay, kul. Vad målar du då för någonting? Senaste grejen jag målade var en stor hund. Oh, hur stor var den? Den rymdes inte på tavlan. Är det sant? Man såg bara ögat på hunden. Var den så stor? Men du, vad har du gjort annars i sommar då? Jag var på fotbollsläger. Min kusin var här från Göteborg och hälsade på. Okay. Och sen så har jag varit på Kolmården. Ja. Så jag har hittat på massa roliga saker liksom. Men du, fick du några nya kompisar på fotbollsläget? Faktiskt inte. Det var hela mitt lag som hade ett fotbollsläger tillsammans. Ah, så ni var redan kompisar, ni som åkte iväg? Mm. Hade ni kul? Det var jättekul. Annars under sommaren, har du fått någon ny kompis? Inte nu under sommaren, men mina nyaste kompisar var nog när jag började en ny skola förra läsåret. Och då träffade jag och lärde känna massa härliga nya människor. Och så var jag och spelade in ett radioprogram. Och då så träffade jag en jättetrevlig tjej. Ja, vad kul. Men du, har du något tips då om man vill liksom lära känna lite nya personer? Försök att inte vara för blyg. Inte för blyg? Nej. Hur gör man då? Hur ska man liksom våga? Man kan försöka säga hej. Ja, räcker det tycker du? Ja. Ja, det är ett bra tips. Det räcker egentligen bara att säga hej helt enkelt. Ja. Du, kan vi inte få se då? Hur går... Ja, vad långt du har hunnit. Håll upp den så att vi får se här. Tada. Wow, stilig. Och jag håller på med de här lilla stegarna. Jag tycker den blir inte helt fel, va? Nej. Jag var lite kvar där, men den blir ändå snygg. Nu blir det familjen Valentin. Oj, otroligt spännande! Ja! Oj, vad tycker du här om minisommarlov? Det är jättefint! Visst är det, och portalen har vi där, och träd, och buss, och allt möjligt. Alltså, vi sa ju förut att det är bra om man har en buktalardocka när man ska öva, men det går ju lika bra med strumpor, eller hur? Mm. Har du övat mycket med strumpor och sånt, eller? Strumpor och gosedjur och vad som helst. Ja, och det funkar lika bra, liksom? Det funkar jättebra. Vi har ju gjort färdigt våra prylar. Så här blev stegen. Jag tänker att vi kan ställa ner den där. Och här är ju din lilla sån där... Lucka, eller vad det är. Ja, eller kub, eller vad man ska kalla det. Okej, jag ställer ner den i underjorden. Man undrar ju hur det går för Ida där nere. Var är den någonstans? Jag kan inte hitta den sovande fladdermusen. Det kan ju vara precis var som helst. Hur stor tror ni förresten att den är? Ja. Vi kanske hittar en till kartbit istället. Hörde ni det där? Det lät som att det kom... därifrån. Där! Där är den ju! Den sovande fladdermusen! Fortsätt sova du, lilla fladdermus. Vi ska inte störa. Det betyder att stoppknappen finns här någonstans. Ingen stoppknapp. Men kolla här. Vilka vackra stjärnor. 1000 stjärnfall i handen ger skuggor över ögonen. Ja! Litet vattenfall. Någonstans här tappar jag mina hjärtan. En till kartbit.
Nu är det bara stoppknappen som fattas. Nej, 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 nej! Vad är det som händer? Vad är det som händer? Stå still! Sommarskuggan! Ta Otto! Ta Frida! Ta Frida! Oh, vad skönt, jag kanske slipper. Men Frida, hur känns det här? Det känns inte bra. Okej, det blir det. Håll i dig, Frida! Hur känns det, Frida? Sommarskuggan! Hur känns det där? Det känns bra. Du, vet det, vad säger du åt om det här resultatet? Frida, tack så jättemycket för att du kom hit idag. Tack för att jag fick komma. Lärde oss byggtaleri och tack så mycket Otto också. Ja, jag är ledsen att det slutade så här, men du ser glad ut ändå i alla fall. Yeah. Ja. Hörrni, ha det så jättebra. Ta hand om er. Hej då!